Goddag, god dag. Varför inte fortsätta med allt prat om dessa underbara ramverk som vi faktiskt redan har börjat på. Vi tutar vidare på våran lista med saker att eh, tänka på vad det gäller ramverk och eh, kommer naturligtvis fram till mognadsgraden för ramverket. Som vi har fastlagit lite tidigare hoppas jag i alla fall, så nya ramverk kommer stup i kvarten. Eh, det kommer massvis med ramverk hela tiden. Eh, vissa ramverk försvinner snabbare än de kom till. Eh, vissa ramverk har funnits omkring i många, många år och utvecklas hela tiden fortsatt. Hur moget är ramverket som jag vill bygga min grej på? Ramverkets livslängd är definitivt någonting att tänka på. När man gör mindre grejer så kan det ju faktiskt funka att använda sig av, vad ska man säga, det nya svarta ramverket eller det nya coola ramverket. När du gör någonting lite mer större så kan det ju faktiskt vara ganska smart att använda sig av ett ramverk som har fått några år på sig att mogna. Rent generellt så skulle jag nog undvika, vad ska man kalla dem, 1.0 versionerna utav ramverken. Ni vet de här ramverkena som är fräcka den här veckan. Sådana ramverk brukar i alla fall jag undvika när jag ska göra någonting. Då är det bättre tycker jag rent personligen att använda sig av ett ramverk som kanske har varit med lite längre. Att göra en sajt i ett ramverk och två veckor senare märka att det var ingen som var intresserad av att fortsätta utveckla det här ramverket så det ligger på is nu. Det vill man helst inte vara med på. De flesta ramverk genererar HTML, CSS och JavaScript och de där är ju lunda moderniteter. HTML, CSS och Javascript har varit med i åratal och de kommer att vara med i åratal också. Det känner jag mig relativt säker på. Dock kan det vara så att vissa 1.0 versioner av ramverk använder lite Javascript-bibliotek som kanske är både osäkra och hemska på tre andra olika sätt. Så det kanske finns utveckling som skulle behövas där. Så när du letar efter ramverk, ha även i bakhuvudet hur moget är ramverket? Finns det andra som använder det här ramverket? Verkar det vara ett bra ramverk? Verkar det vara ett ramverk som, som flera stycken större spelare använder sig av? Då skulle jag kalla det här för ett ganska så säkert ramverk att bygga sin webbplats på. Nästa grej att tänka på. Hur lång tid tar det att lära sig det här ramverket? En del av ramverken är faktiskt lite smått invecklade att sätta sig in i. Alla ramverk har en inlärningströskel. Alla ramverk funkar på det sättet att man ska skriva och göra, kanske framförallt göra på det sättet som ramverket hade tänkt sig. I många fall är det ju som så att jag har tänkt mig att göra på ett sätt och ramverket tänker sig att man istället gör på det där sättet. Eh, Sådana saker behöver man ha i bakhuvudet när man väljer ramverk också. Hur lång tid tar det för mig att lära mig orden så att säga som används som klassnamn i CSSen på det här ramverket. Hur lång tid tar det att lära sig det? Vissa ramverk bygger på den tekniken att man har ett namn på en klass som gör massvis med olika saker och vissa ramverk bygger på tekniken att om du vill ha någonting en stort centrerat och blått så är det tre klasser du behöver lägga på. Storklassen, klassen och blåklassen. Om du vill har något annat ramverk så kanske de har istället en css klass som heter yadda eh, som ger dig text som är stor, blå och centrerad. Det finns massvis med olika ramverk och olika ramverk vill att man använder dem på olika sätt såklart. Inlärningstiden för ett ramverk är viktig eh, och den ska alltid sättas i relation till hur lång är livscykeln för det jag håller på att bygga? Eh, vad vi håller på att bygga och vem vi håller på att bygga det för är alltid en viktig sak att tänka på när det gäller ramverk naturligtvis. Nummer sex på listan blir testbarhet och vad det gäller testbarhet så sticker definitivt de här större fullskaliga ramverken ut. Nu snackar vi Laravel, ASB.net eh, och så vidare. Sencha, Sencha, Xjs och sådana ramverk. De fullsta, fullskaliga ramverken, de sticker definitivt ut vad det gäller testbarheten. Eh, när du utvecklar sajter idag eller utvecklar system idag så vill man gärna använda sig av, tänk en teknik som förkortas TDD Test-Driven Development. Det vill säga att du genom tester kommer fram till ditt mål. Eh, låt oss ta ett litet, litet exempel. Låt oss säga att du ska bygga en applikation som håller koll på bowlingresultat. Okay? Eh, testdriven utveckling skulle göra dig att du tänker dig att du slår klotet och får en strike, det vill säga du får ner alla käglar. Och så skriver vi ett fall för vad som händer när man får strike. Nästa sak som kan hända är ju att du kastar klotet och eh, som jag brukar träffa banan bredvid, det vill säga inte slå ner något klot. Så skriver vi vad som ska hända när man inte har slagit ner något klot och sen så kanske vi kan testa vad händer om vi slår ner några stycken? På det sättet så kan vi då testdrivet utveckla vårt system. Att vi hela tiden ser till att göra tester och det är våra tester som gör att vi kommer närmare och närmare i utvecklingen. När vi inte längre kan komma på några fler tester, när vi har utrönt alla varianter av eh, saker som kan hända. Då har vi även testat alla tänkbara fall och då har vi en version av den här funktionen, exempelvis som vi håller på att skriva, som är färdigtestad och då kallar vi det för en produktionsfärdig funktion. På det sättet så kan vi då helt sonika utveckla tester hela tiden och när vi inte har någonting kvar att testa, då är den här funktionen färdig. Att använda testbarhet, det är någonting som definitivt finns stöd för i de fullskaliga ramverken. Om vi hoppar ner en nivå och landar på exempelvis de mellanstora ramverken. Där finns ytterst sällan, jag skulle nog inte ens säga att jag har sett något exempel på ett ramverk som har stöd för testdriven utveckling på det sättet. När vi testar saker och ting så finns det, och nu snackar vi för det absolut mesta, eh, större eh, fullskaliga ramverk. Det finns massor av olika testverktyg. På samma sätt som det finns flera olika webbläsare och flera olika editorer att skriva sin text i så finns det jättemånga olika texttestverktyg som vi kan också använda oss av. Eh, JS-Lint, fantastiskt bra tech verktyg när vi utvecklar saker som har med JavaScript att göra. Den kontrollerar kvaliteten på koden du skriver. js lint jättebra. Jasmine, ett eh, behavior driven eh, ramverk som också använder testdriven utveckling. Det är ett ramverk som du kan använda på ett ramverk som du redan använder dig av. Lite mer i eh, den mindre kategorin av ramverk så finns det till exempel en webbläsare som heter PhantomJS som är då en, en, en webkit webbläsare som kan göra väldigt många av de testerna som, som man antagligen vill ha. Alla ramverk ser ju till att generera kod åt mig. På något sätt så skapar Eh, kanske inte alla men de flesta ramverkerna skapar kod åt mig. Det är någonting bakom ytan som så att säga händer. I vissa lägen, långt ifrån alla skulle jag vilja säga, men i vissa lägen så är det av intresse för utvecklaren att kunna se vad är det för kod som har skapats. Vissa ramverk, om vi tar exempelvis ramverk som ASB.net så får du leta ganska noga för att hitta vad det är som händer bakom ytan. Många saker kan du inte ens se för att det, sken, det sker magi i webbservern i det fallet. Men många olika webbsidor fungerar på det sättet att de genererar kod. En del, och här kan vi nästan kategorisera det, en del genererar kod på ett väldigt bra sätt för mig som människa att läsa det och en del genererar kod som är väldigt bra för maskiner att läsa det. Till maskiner så har jag exempelvis sökmotorer och sådana här grejer. Så hur semantiskt som den kod som genereras ser ut beror sig väldigt mycket på ramverket. Det kan vara någonting att hänga upp sig på. Det kan vara som så att du vill ha någonting som är väldigt semantiskt korrekt. I sådana fall så kanske vissa ramverk försvinner. Du kanske vill å andra sidan ha ramverk som inte alls behöver generera någonting som är semantiskt. Inga människor kommer att läsa det här i alla fall. Så hur semantisk koden är, det kanske är helt oviktigt. Återigen, här är det någonting att tänka på. Här har man ett litet val man kan göra. Vad det gäller webbläsarstöd så de absolut flesta ramverken som används idag eh, använder HTML, och CSS och JavaScript som ligger i linje med de eh, fastlagna specifikationerna som gäller för hur ser ett HTML-dokument ut, hur ser ett JavaScript-dokument ut och hur ser ett eh, CSS-dokument ut. De absolut flesta webbläsarna, förlåt de absolut flesta ramverken idag är byggda på det sättet att det ska funka väl på vanliga webbläsare av idag. Som vi har fastslagit så finns det ju bara ett sätt att garantera att det här kommer att funka på ett bra sätt och det är ju att vi följer specifikationerna för HTML, css och JavaScript när vi gör saker på webben. När vi går utanför specifikationerna väljer vi sålunda bort vissa målgrupper. Återigen, vem bygger vi sidan för och så vidare. Vilken webbläsare man då använder? Ja, för dig som hemanvändare så är det ett ytterst fritt val. Du som hemanvändare kan ju installera vilken webbläsare du vill. Eh, speciellt du som är webbutvecklare har ju antagligen flera stycken installerade. Så är absolut inte normalfallet. En del har den webbläsare man helt enkelt har. Väldigt många använder sig av den webbläsaren som var installerad när man fick sin enhet, sin eh, mobiltelefon eller sin eh, kontorsdator eller sin eh, surfplatta. Många använder sig av den webbläsaren som fanns med när man när man fick den, när man köpte den. Många byter inte webbläsare. Globalt sett så är det ganska få personer faktiskt som testar en annan webbläsare för att det är roligt. De flesta behåller den webbläsaren som helt enkelt fanns med när man köpte grejen. Sen har vi en annan kategori. Det finns väldigt många som använder gamla versioner av Internet Explorer. Internet Explorer-versioner som har övergivits av tillverkaren för många, många år sedan. Det finns funktioner i gamla webbläsare som har tagits bort. Och så finns det företag som använder system som bygger på att den där funktionen i webbläsaren funkar. Av den enkla anledningen så funkar inga system om man inte använder den där versionen av webbläsaren. Och just den där versionen, den kanske börjar komma till åren. Så det finns många system som är utvecklade utan att man har tänkt på eh, hur ser specifikationerna för HTML, CSS och JavaScript ut. Eh, det finns många system som bygger på att du använder en viss webbläsare. Som tur är är det idag ytterst få ställen som använder system som bygger på Activex-kontroller. En galen uppfinning som vanns med en webbläsare som heter Internet Explorer version nummer 6. Det finns ytterst få system som tur är kvar som använder sig av activex kontroller Så som tur är så behöver vi inte tänka så hemskt mycket på Internet Explorer 6. Men att, eh, att ha det i bakhuvudet att eh, det finns en ganska bred Eh, buffer att välja på vad det gäller webbläsare. Det finns massvis med olika webbläsare. Det finns massvis med olika enheter och väldigt många tillverkare som tycker att vi ska göra våran egna webbläsare som kanske inte alltid följer specifikationerna. Kan vara bra att ha det i bakhuvudet i alla fall. Vi fortsätter om en liten stund på Space.